Då ska jag beräkna det här med hjälp av miniräknaren. Jag skriver här 3 adderat med 2 gånger 2 upphöjt till 3, 2 gånger 2 och så blir det upphöjt till här upphöjt till 3 och så trycker jag lika med så får jag det till 19. Och Det stämde ju med den manuella beräkningen som jag gjorde tidigare.